den engelska befästningen Khartoum i Afrika år 1885 föll, så gick budskapet därom via djungeltelegrafen från öst till Västafrika på 4 timmar. Idag är det en fråga bara om minuter när man vill ha telefonkontakt över hela denna världsdel. Telefonen kopplar ihop de svarta och de vita världsdelar som genom ett trollslag. Benet brutet. Ja, vi skickar flygambulansen. Telefonen är nutidsmänniskans mest anlitade hjälpreda. Men vad vet ni egentligen om den? Vet ni till exempel att det här vardagsundret består av inte mindre än 636 delar? Varsågoda. Kan ni sätta ihop den igen? Nej, men jag vet dem som kan det. Och jag ska bjuda er på en rask finresa till dem. I den här LM Ericsson-fabriken blir varje arbetsdag i runt tal 1000 LM Ericsson-telefoner till. Här arbetar omkring 600 anställda, ungefär hälften kvinnor, med att montera och även tillverka större delen av de många detaljer som ingår i en apparat. I fabrikens olika avdelningar och även i andra LM-fabriker kommer de hundratals detaljer till som ingår i en apparat. Från tillverkningsavdelningarna samlas delarna i ett centralt förråd. Efter automatiskt inställda signaler till förrådet sändas olika detaljer ut på transportbandet. De går till monteringsavdelningarna för att sättas ihop. Bottenplattan är det fasta plan som apparatinsatsen är uppbyggd på. På denna nitas klangpelarna fast. Här monteras nu klockmekanism, kopplingsplint, taltransformator, kondensator och klangar. Fjädergrupp och klykomkastare som automatiskt kopplar in telefonen till linjen när luren lyftes av. Mikrotelefonen kommer till i många tempon. Först kommer skaftet med hörtelefonen som är innesluten i en kapsel. Mikrofonkapseln innehåller de tiotusentals kolkorn med vilkas hjälp talet i mikrofonen översättes till elektriska strömimpulser, som sen i sin tur i hörtelefonkapseln omvandlas till naturtroget ljud. Den färdiga mikrofonkapseln monteras i skaftet, som liksom apparatens kåpa har en liten historia för sig. Det tar form efter så kallade verktyg, det vill säga pressformar i stål, som tillverkas på verktygsavdelningen hos aktiebolaget Alfa, ett företag som också hör till LM Ericsson-gruppen. Här har handmikrotelefonens former överförts från ritningens tvådimensionella värld till verklighetens tre dimensioner i en stålmodell. Dess avgjutningsform placeras i en sinnrik kopieringsmaskin som smidigt följer mikrofonskaftets välbalanserade kurvor och kopierar dem till absolut överensstämmelse i stålverktyget.
När det gäller den slutliga putsningen och poleringen kan ändå ingen maskin konkurrera med det säkra handlaget och fina känslan hos en skicklig verktygsmakare. Hans arbete är en av förutsättningarna för er telefons svartblanka lyster. Här är det färdiga verktyget på sin plats i en plastpress. Formen slutas under stort tryck och den tillförda pressmassan sprutas in i verktyget. Och simsalabim. Ungefär 2 minuter senare går ett nytt mikrotelefonskaft vidare för komplettering. Pressmassan kommer i form av förvärmda tabletter. På samma för lekmannen mystiska sätt blir telefonkåpan till. Fix och färdig kommer den ur pressen. Men var är fingerskivan som ska sitta? Just där, ja. Jo, den kommer från den här LM Ericsson-fabriken som ligger i Söderhamn. I ljusa och välplanerade lokaler arbetar 500 flitiga Söderhamnsbor. Här får telefonapparaterna ett precisionsarbetande organ som ger de elektriska impulserna till den automatiska telefonstationen. För en fingerskiva är ett precisionsinstrument. Vet ni till exempel att när ni satt fingret i sista hålet och skivan dragits runt och släppts så tar det 1 sekund för skivan att gå tillbaka genom alla siffrorna. Det rör sig om 1/100 sekunder för de omkopplingar som samtidigt sker i mekanismen. På monteringsbandet flyter de ungefär 90 delar som en fingerskiva består av fram till sammansättningsplatserna där på stommen monteras bottenkugghjul och centralaxel. Så kommer hastighetsregulatorn. Det är en mycket viktig detalj i mekanismen som får gå igenom noggrann kontroll innan den monteras. Så kommer fingerstopp och impulsanordning som så att säga läser upp numret för automatstationen. Fjädergrupp. Täckring. Hålskiva och sifferbricka kommer så på i tempo efter tempo i en lång kedja, ofta avbruten av den allestädes närvarande kontrollen. Efter ett sista slutprov, då hastighet, impulsförhållande och isolering undersöks, är fingerskivan klar för resan till Karlskrona. Och på väg från Söderhamn nalkas här till Bilas fingerskivor Karlskrona-fabriken. Här ska precisionsinstrumentet fingerskivan fogas till apparaten för att denna ska bli en färdig automatisk telefon. Från förrådet har den nu anlänt till sin monteringsplats och passas in i kåpan. Kåpan och mikrotelefonen kommer här på sin plats och apparaten är i det närmaste färdig. Nu återstår slutprovningen i dessa provutrustningar som mäter telefonens överföringsegenskaper. Var och en består av ett konstgjort öra och ett mekaniskt talorgan som avger en vetenskaplig sammansatt blandning av de vanligaste ljuden. Och vidare ett mätinstrument som anger provets resultat direkt i förhållande till den internationella standarden. Efter denna examen är apparaterna klara att lämna fabriken sedan man packats av dessa flyhänta damer. Ungefär hälften av apparaterna går på export ut till alla delar av världen där var och en ska tjäna som en ambassadör för LM Ericsson-namnet och för LM Ericsson-kvaliteten. LM Ericssons stora huvudanläggning finns i Midsommarkransen i Stockholm. I anläggningens demonstrationsrum kan man få en uppfattning om vad fabrikationsprogrammet omfattar och bland annat en översikt av de många olika telefonapparattyper som tillverkas. Här i huvudfabriken tillverkas inga telefoner utan huvudsakligen automatiska telefonväxlar. Men här sker, vad som inte är minst viktigt, utvecklingen, nydanandet, förbättringarna under ett oavlåtligt arbete i laboratorier och provrum. Här är den konstruktiva tankens tummelplats för modern telefonteknik. I elektroakustiska laboratoriet pågår just nu provning av hörtelefoner. I det här konstgjorda örat sätter sluren fast.
En högvärdig mikrofon mäter ljudtrycket och förmedlar de erhållna värdena till registreringsapparaturen som ritar upp den provade hörtelefonens känslighet för olika toner i en kurva. Jag ser själv. Här går den nya kurvan rakt fram, där den gamla har sin topp. Det betyder förbättrad klangfärg, ljusare och naturligare. Med andra ord, bättre återgivning av talet. Sådana mätningar är nödvändiga för omkonstruktioner och förbättringar. När det gäller mikrofoner duger det inte att göra dessa känsliga prov i vanliga rum, där ekot från väggar och tak skulle påverka resultaten. LM Ericsson har därför konstruerat sitt tysta rum, rummet utan eko, byggt med tunga, löst hopfogade väggar in i ett annat rum och klätt med stenull i lager på lager innanför florstunn muslin. Med hjälp av den konstanta ljudstyrkan från en noggrann styrd högtalare mäter man här mikrofonens känslighet och på samma sätt som i fråga om hörtelefonerna får man fram tonkurvan med hjälp av en registreringsapparat. Har ni tänkt på vad en telefon allt får utstå? Luren lyckas av och slängs på. Det ska egentligen tusan till att vara telefonlur. Och det vet LM Ericsson om. Därför har man konstruerat en maskin som utsätter telefonerna för samma påfrestningar som i praktiken. Vecka efter vecka, månad efter månad utan uppehåll. I denna robot undersöker man mikrotelefonernas motståndsförmåga i olika avseenden. Ta reda på de förändringar som eventuellt uppstått. Och efter månader av ihärdigt dunkande tas apparaterna ut för noggrann undersökning. Och så drar man slutsatser för utvecklingsarbetet. Samma sak gäller för fingerskivan. Ett normalt slipprov i denna 10-fingrade pekfingermaskin omfattar 1 miljon uppdragningar till siffra 9 och återgångar till 0. Efter det får gångtiden fortfarande inte variera med mer än någon tiondel av en sekund. Mekanisk slipning är inte det enda en telefon måste stoppa för. Tropiken och djungeln, det kan nog låta romantiskt, men det har en annan sida också. 40 grader i skuggan och en fuktighet i luften som nästan kräver. Men där telefonen ska fungera lika säkert som vi är vana vid på våra breddgrader. LM Ericsson har inrett ett tropikrum med ett klimat som är lika svårt som djungelns. Dessa detaljer har hängt här i månadtal och ska kanske förbli här i år. Här får man erfarenheter av material och behandlingsmetoder som kommer konstruktörerna väl till pass. Telefonsnöret, ja. Det får sina perser det också. Känns det som här snörmakeriarbete igen. Och det är inte ett vanligt snör det här, utan en elektrisk ledning som sätter er i förbindelse med abonnenten i andra änden av tråden. Kopparledaren innanför det flätade överdraget består av tunna, speciallegerade kopparband spunna omkring bomullstrådar. Dessa så kallade spinsttrådar finnas i sin tur ihop till en ledare som överdras med ett isolerande skikt av plast. Här är det en mjuk vinylplast som ska utgöra isoleringen. För att kylas får ledaren passera genom vattenbad. Lampsignalen markerar fel då isoleringen automatiskt kontrolleras under tillverkningens gång. Flera isolerade ledare ska nu tvinnas ihop och förses med omflätning. Det sker i en sån här högeffektiv flätmaskin som är utskenbart virvad av dansande spolar och trådar får fram den jämnaste ytterfläta. Och nu börjar vi känna igen telefonsnöret från våra telefoner. Innan det lämnar kabelverket ska det förses med öglor eller med kabelskor. Och sen är det färdigt att monteras i apparaterna och att klara de påfrestningar som möter i ett telefonsnörs ibland tillsnodda liv. Hur länge håller det för sån behandling? Ledaren håller för minst 200 000 bockningar enligt prov i den här maskinen. 1920, när proven började, höll den för bara cirka 10 000, det vill säga 20-delen av det stoppar för idag. Bättre och bättre dag för dag, liksom hela telefonen. Idag för de flesta är livets nödtorv, självklart naturlig och sensationsfritt vardaglig. Men det har minsann inte alltid varit så. På Tulegatan i Stockholm, i LM Ericssons gamla fabrikskomplex, har bolaget inrättat en telefonins minneshall där man kan följa LM Ericsson-telefonernas utveckling ända från den tid då Lars Magnus Ericsson började intressera sig för telefonen. Här andas all telefoni och till och med gipsänglarna i taket telefonerar. Det var 1878 som den här apparaten kom till. Någon ringanordning fanns inte på den tiden. Istället hade man en sån här liten trumpet med en liten klätt i. Så satte man trumpeten mot membranet. Så här. Så blåste man.
Och då hörde man i den anropade telefonen ett knäppande ljud som talade om att nu var det tid att ila till den nymodiga uppfinningen och ta emot ett samtal. Där det kunde vara nog så knepigt att hålla reda på både var och när man skulle tala eller lyssna. Nästa steg var att ordna en ringsignal med särskild klocka och man talade i en särskild mikrofon. Så kom handinduktorn som gav signalström när man vevade och nya finesser kom, den ena efter den andra. Framförallt var det handmikrotelefonen som luren heter på fin telefonspråk som gjorde telefonerandet så mycket bekvämare. En uppfinning som så många andra har nöden till moder. En stationsmontör förbad han en gång sitt öde att vara född med bara två händer. Men alltså del behövde minst tre vid sina provningar eftersom två var upptagna av att hålla hörluren och mikrofonen. Han snodde ihop bägge på ett treskaft till en kombination som snabbt slog igenom. Och i en lång kedja av utvecklingsskeden ledde fram till mer igenkännliga modeller. Här är 1892 års telefon som blev en dundrande succé. Dess sirliga magnetbockar stod så att säga gränsle om sekelskiftet. Med 1900-talet kom en ny form. Telefonerna fick en sakligare och kanske lite tråkigare prägel. Plåt ersatte i stor utsträckning trä. Automatiseringen blev verklighet i början på 20-talet och fingerskivan gjorde sin debut hälsad med stor nyfikenhet. 1931 var en ny LM Ericsson-apparat färdig, vackrare och bättre. En ny världserövrare, antagen som standard i flera länder och efterbildad av många telefontillverkare. Och så till slut, LM-apparaten i dagens skepnad. Ännu lite elegant rundare i linjerna. Ett resultat av 75 års telefontillverkning hos LM Ericsson. Shall we meet at Piccadilly Circus? Sabes donde estuve ayer por la tarde? Estuve? Vuole essere così gentile da guardare? Tiens, tiens, quella. Quand j'ai fini, il y a tout un son hao. Moi, j'ai vu quelque chose absolument ravissant. Il y avait des robots de Tack, jag bara provar.